Tom och Titti var syskon. De hette Tandlund. I vardagsrummet hemma hos familjen Tandlund hängde en stor tavla i guldram. Det var ett porträtt och porträttet föreställde en gubbe. Han gapade lite och man såg att han hade bara en enda tand. Tom och Titti brukade kalla den där gubben för tandtrollet. Han såg verkligen ut som ett riktigt troll där han satt och grinade med sin enda tand. Men nu var det så att porträttet föreställde Toms och Tittis gamla farfars far. Jag kan inte begripa varför man tappar tänderna, sa Tom. Jag har tappat flera stycken. Jag med, sa Titti. Det är en särskild historia för deras pappa. Små barn tappar alltid sina första tänder. De kallas mjölktänder och de är alldeles för små att ha när man blir större. Därför tappar man dem, men man får nya fina tänder istället. Man får till och med flera tänder än man hade förut. Men farfars far, han tappade alla sina nya fina tänder, han, sa Tom. Nästan alla, sa Titti. Ja, det gjorde han tråkigt nog, sa Toms och Tittis mamma. Tänk om man skulle tappa tårna, sa Tom. Tänk om du, pappa, bara skulle ha en enda tå istället för 10. Jag ska säga en sak, sa pappa. Om man inte skötte sina fötter så skulle man, ja, man kanske inte skulle tappa tårna precis, men fötterna skulle bli alldeles förstörda. Tänk om man aldrig skulle tvätta sig om fötterna. Tänk om man aldrig skulle klippa tånaglarna. Tänk om man skar sig i en tå och inte brydde sig om att göra något åt det. Om man skär sig i en tå måste man tvätta såret och sen så ska man sätta på ett plåster eller något sånt, sa Titti. Annars kan det bli blodförgiftning eller vad det heter, sa Tom. Alldeles riktigt, sa pappan. Och det är likadant med våra tänder. Man måste sköta dem noga. Man ska gå till farbror tanddoktorn ibland, sa Titti. Det ska man, sa pappan. Helst ett par gånger om året. Och så ska man borsta tänderna varje dag. Det är lika viktigt som att tvätta sig. Och vad trevligt det är att borsta tänderna om man har en tandkräm som smakar friskt och gott. Farfars far måtte inte ha gått till tanddoktorn, han, sa Tom. Och inte måtte han ha borstat tänderna, sa Titti. Så gick det som det gick också, sa mamman. Den kvällen satt Tom och Titti uppkrupna i soffan i vardagsrummet. De stirrade på farfars far i guldramen. Han stirrade tillbaka. Skrump, sa någon. Vem var det som sa skrump, sa Tom. Det var jag, sa farfars far. Det var jag som harklade mig. Och nu tänkte jag harkla mig en gång till. Varsågod, sa Titti. Sa farfars far för andra gången. Nu syntes det ännu tydligare än förut att han hade bara en tand. Jaså, det är ni som kallar mig för tandtrollet, sa farfars far. Det är inte så illa menat, sa Tom. Det är bara det att farfars far ser ut som ett troll, sa farfars far. Jo. Varför har du tappat alla dina tänder, sa Tom. Nästan alla, sa Titti. Ja, det är inte mycket med den enda jag har kvar heller, sa farfars far. Den vickar. Titta så ska ni få se. Och farfars far vickade med sin enda tand. Tom och Titti kunde inte låta bli att skratta. Åt du mycket snask när du var liten, farfars far, sa Titti. Ja, det gjorde jag nog, suckade farfars far. Alldeles för mycket. Och så fick jag hål i tänderna. Och det hade väl gått an om jag hade gått till tanddoktorn. Men det gjorde jag inte. Och hålen blev större och större och tänderna mindre och mindre. Och till slut var det bara hålen kvar. Och ont i tänderna hade jag nästan jämt. Borstade du aldrig tänderna, undrade Tom. Aldrig, sa farfars far. Det fanns ingen tandborste och ingen tandkräm hemma. Tänk om man hade haft tind. Vad sa du, sa Tom och Titti på en gång. Tänk om man hade haft tind, sa farfars far. Då hade farfars far Tore Tandlund haft tindrande tänder. Då kanske du hade hetat Tindlund istället för Tandlund, skrattade Tom. Tindlund, skrattade farfars far. Så hördes det skrump. Och nu var han alldeles orörlig igen. Tom och Titti gnuggade sig i ögonen. Stackars farfars far, sa Titti. Men nu kom mamman och pappan in. Nu är det tid för er att lägga er, sa mamman.
och tvätta händerna och borsta tänderna, sa pappan. Vet ni vad? Jag har skaffat en ny tandkräm. Den är väldigt mild och fin. Vad heter den? Sa Tom och Titti. Tin, svarade pappan. Tom tittade på Titti och Titti tittade på Tom. De nickade. Så gick det en tid och nu var det en kväll som Tom och Titti satt i soffan i vardagsrummet igen. Vet du vad, farfars far, sa Tom. Idag har vi varit hos tanddoktorn, Titti och jag. Och vi hade inte ett enda hål, sa Titti. Vet du varför, sa Tom. Vi äter inte så mycket karameller och kakor som du gjorde, sa Titti. Och så borstar vi tänderna med tind, precis som du sa, sa Tom. Så nu tindrar våra tänder, sa Tom. Och om vi vill så kan vi kalla oss Tindlund, sa Titti. Tänk, de tyckte att farfars far blinkade åt dem med ena ögat. Och han log vänligt och vickade på sin enda tand.